Okej. Nu har jag byggt en rolig sak. Jag hittade en sida på YouTube som heter, eller han heter Maj, M-A-H-J. Och han hade en instruktion med fotografier han har gjort hur man gör ett rullande chassi som går på motorer, både styrning och drivning. Så jag har kopierat den. Så, där kör jag iväg också. Här har vi den lilla dosan. Man kan bygga till en liten ratthistoria, det har jag inte gjort. Jag ska visa lite vad för några delar. Sen är det på det hållet. Det är alla delarna som går åt och den är tagen från hans sida där han lagt upp bilder. Jag har inte gjort exakt sådär. Som ni ser där så har han en stor en mediummotor. Jag har mediummotor och mediummotor. Och så har jag fuskat med en sak till. Han har en differential där. Och det är någon gammal typ. Jag har differential men det ser inte likadan ut så det gick inte få in den här modellen. Så jag har helt enkelt bara gjort så att här hjulaxel axel så att den är inte differential. Men jag ville bara se funktionen om man kan köra och styra. Och det här vita kugghjulet är någon typ av, jag hittade inget rätt storlek så jag tog det, men det är en typ av slir koppling i den. Så det funkar ju bra för man står mot väggen och gasar. Vad ska man med säga här? Jo, vi kan visa. Så nu den gasar man framåt. Och som ni ser då så kommer det från motorn som sitter upp och ner. Kugghjul till kugghjul och så. Till och med det lilla snäckhjulet. Och sen går det dit. Det är hyfsat fart ändå. Jag vet inte om den stora motorn är snabbare än den lilla. Men det funkar med den lilla. Sen kan vi titta här på undersidan styrningen. Han har gjort en smart sak här så att den ska gå tillbaka till mitten. Nu gör den inte det, bara för jag gjorde den innan. Men i alla fall så har han gjort en konstruktion här med två fjädrar. Eller två stöten, bara rent sagt. Som gör att den går tillbaka till mitten. För annars om man styr den så stannar den ju där den stannar. Men om jag trycker till på den så går den ju rätt tillbaka till mitten. Rätt så smart. Och nu ska vi se om vi kan köra lite. Framåt, bakåt. Inga problem. Svänga. Inga större problem. Att köra och styra samtidigt. Oj. Träffar nästan. Backa och sånt går fint. Oops. Ja, som sagt. Filma och köra själv. Inte så lätt. Men den funkar bra, så man kan bygga mycket grejer med den som grund. Tycker ni är cool? Det var allt för mig.